När jag tänker tillbaka på min barndom, ser jag skräckbilden tydligast av allt. Det är de gånger de skrämde eller slog mig, det är de minnen som vånar sitt fall. Som har de man kärleken för given, allt igen av missmodet natur. I den stund man tar steget ut i livet, är man bara ett till livets ljus. Ändå står de vuxna där och pekar vilken riktning man tycker man ska ta. Alla grunnar som vänna har berättat i frågor han genom sig av. Är man den en fina smatt hylla, bara pekarna med alla. Låt dem få lycka ett onaturligt liv. Den som dörrar får pröva sin vinga. Låt dem se att det är tv. Vill du bli respekterad av någon? Låt dem finnas.